När solen gick ner över Tucson och hettan försvann på en kvart. Vi hade kört ner från Nevada, startade igår natt. Sand så långt ögat når och bergen detta i väster. En kaffe på en roadside diner. Vi var på väg, jag var min orkester. Ja, hallå, ja. Ja, hej Anders. Hej, hej. Ja, inget är så likt i år när det gäller danser i Uddeholmsladan. Och hur är det för er, du som är frontman i Fernandos? Ja, det är upp- och nervända världen kan man väl säga. Det är det väl för alla i musik- och nöjesbranschen just nu. På grund av rådande pandemi. Så att, ja, det är väl ganska så arbetslöst kan man väl säga. Mm. Du, vad heter det? Ni skulle spela på... Söndagen efter midsommar, ja. Ja, det är väl en tradition det, va? Ja, det har väl blivit lite sådär nu på senare tid att man håller sig lite grann på hemmaplan när det är midsommar. Mm. Jag har ju alltid spelat i Torsby på själva midsommarafton och sen har det varit Gunnarskog och midsommardagen. Ja, och ingenting men, utöver det där. Nej, nu blir det ingenting. Nej. Du, Anders, hur länge har du varit frontman och sångare i Fernandos? Ja du, jag började, ska vi se, 1990 började jag i Fernandos. Så att jag har varit med i oktober i år, då blir det 30 år, då har jag 30-årsjubileum. Vad tänkte du när du första gången stod på scen med Fernandos? Ja, det ska jag ta framför, men det kommer jag ihåg vart det var. För att i början så var det väl mest att jag fick karriera, hette det. För jag spelade ju med farsans band då, i Hagfors. Mm. Så att jag vickade ju med Fernandos först. Och det var på Hotell Jonte. Sån där onsdagsrestaurangsdans. Hotell Jonte i Hagfors var det. Där gjorde jag min första spelning med Fernandos. Och då tänkte du att om 30 år så är jag fortfarande med. Nej, man, så tänker man ju inte då. Liksom man, det var ju inte tanken då alls, utan då var det ju mest att man var ung och hungrig liksom, och ville ut och spela. Och mitt och farsans band, det var ju på väg att läggas ner, så det, då tyckte jag väl att då kastade jag mig väl med ett band som spelade lite mer och som satsade på heltid. Då blev det Fernandos. När slutade du jobb och började på heltid? Ja, om jag ska vara riktigt ärlig, jag har aldrig haft ett ordentligt jobb. ett vanligt jobb, utan jag gick i stort sett direkt från skolan och in i heltidsspelandet. Mm. Även om det var i början ganska kämpiga år då. I början på 90-talet där. Det gick väl inte att leva på fullt ut så som det var tänkt. Utan det var väl inte förrän vi vann dansbands-SM då 93 som vi kunde börja leva på så att säga, och ha ett som jobb. Mm. Och sen har det bara rullat på? Ja, sen har det rullat på. Men åren har bara rulla iväg. Man har liksom inte tänkt på det någon gång. Liksom, det har blivit en vardag på något sätt. Mm. Och, förlåt, Kalle med hatten försvann och kom tillbaka. Ja, han var bort i 14 år och så kom han tillbaka. Ja, man. Var det när han hittade hatten? Ja. Va? Var det när han hittade hatten gällde? Ja, det kan man nästan tro. Nej, 14 år sedan, nu ljög jag. 11 år var han borta. Ja. Då hade han ett litet uppehåll och så kom han tillbaka. Så, men nu har han gått i pension. Då, så. Mm. Du, jag hörde ryktas att den 27 ska ni göra något ni aldrig har gjort förut. Nej, ja, jo, vi har gjort det förut fast i lite mindre skala. Men nu ska vi göra med hela bandet och det är att sända en så kallad livestream, livesändning på våran Facebook-sida. Och det kommer ni att göra när? Det kommer vi att göra den 27 i sjätte, alltså helga efter midsommar. Och klockan 19. Och då kan de dansa på köksgolv och ute på bryggor och var som helst till Fernandos orkester?
Jajamän, där bara de loggar in på Facebook och så letar reda på vår livesändning där. Sen när det bara dansa. Ja. Och det kommer ni att göra i Uddeholmsgladan? Jajamän, för att vi har ju haft, som jag sa, lite i mindre format förut. Jag suttit hemma hos mig och spelat lite gitarr, lite sådär avklätt och enkelt sådär. Så att, men nu ska vi vara hela bandet. Och då har vi ju valt att vara på Värmlands finaste dansställe, nämligen Uddeholmsstaden. Ja, den är ju fantastisk. Sonybrinkarna har ju gjort något som är unikt för Värmland. Och för Sverige kanske. Ja, det är ju liksom, det är som en... Det är ju som en nöjeskatedral, som jag kallar det för. Ja, verkligen. Du... Det går att ha så mycket olika evenemang här. För det går ju Sverige in så mycket folk och det är bra akustik och det är alla fördelar, tycker ja. Jag. Du, Anders, hur kommer det sig att det har kommit så många bra sångare från Hagfors, tror du? Ja... Jag vet att du har väl intervjuat mig en och annan gång förut. Jag får väl svara detsamma. Så jag alltid svarar på den frågan. Att det beror väl på den där röken ifrån järnverket, brukar jag säga. Ja, om man tänker på Christers basstämma så är det nog det. Ja, för jag fick höra att det var faktiskt redan Monica Zetterlund sa samma sak tydligen. Ja, jag vet det. Jag är ju skolkamrat med henne, så att... Men jag fick ju inte samma... Och jag andades in samma röken. Men ändå... Du blev en bra radiopratare istället. Jo, men ändå har jag ju stått på scen och sjungit i alla fall. Och, och i kyrka, så att något gav ju den här röken till mig också. Du, framledes nu, kommer ni att göra det här som en ingångsföreteelse den 27? Eller kan ni kanske komma åter och göra någon mer gång? Ja, vi kommer nog säkert att göra upp någon mer gång då, för att det är ju många dansband nu, eller många kollegor till oss, kollegeband, som gör precis samma sak som oss då. Och det är flera som till och med har bokat in och gjort liksom som ett schema, så de ska köra flera helger i rad och sådär. Så att det har blivit en liten grej, man får hålla kontakten med sin danspublik och sina fans. Och sen så får de ju egen fri vilja, får ju folk skänka en gåva via Swish om de vill. Och det är helt frivilligt, för vi tar ju ingen entré eller något, det är ju helt gratis att titta på. Ja. Men det kan ju vara ett sätt också att få in någon krona, för att det finns ju ingen inkomst för er som är heltidsmusiker. Nej, det är precis noll. Ja. Och säljer och det här med att sälja skivor och sådana saker, det är ju inte alls som det var förr, så att det får man ju heller inte in några pengar överhuvudtaget. Vi får hoppas på att det blir en bra spelning och att det klirrar i telefon hela kvällen. Ja, det får vi hoppas. Så att vi, för det går ju till att livsuppehållande åtgärder för att... Ja. Företaget ovanför vattenyta tills det här släpper då, med coronan. Jag ringer ikväll, var hemma, är du snäll, jag är 1000 mil från dig. Jag har räknat alla dagar, de är många nu min vän. Jag såg kusten från ett flygplan, det fick mig att längta hem. Någonstans i Arizona, det la jag ner min dag. Förstod att det är det jag älskar, det är det som jag vill ha. 1000 mil från dig, 1000 mil från dig. Vet inte när jag kommer hem och om du saknar mig. 1000 mil från dig, 1000 mil från dig. Jag ringer ikväll, var hemma, är du snäll, jag är 1000 mil från dig. Tusen mil från dig,
tusen mil från dig. Vet inte när jag kommer hem och om du saknar mig. Tusen mil från mig, tusen mil från mig. Jag ringer till var hemma, är du snäll, jag är tusen mil från dig.